vad fint. Då går ordet till Emma Henriksson, Kristdemokraterna, och därefter Lohan Redar. Tack så mycket, fru talman. Jag kan tyvärr inte lova någon rolig fråga, och det beror framförallt på att det inte är roliga siffror. Under 2016 så gav regeringen Försäkringskassan ett regleringsbrev där man inledde med som första uppdrag till hela myndigheten att Försäkringskassan ska bidra till att bryta utvecklingen av antalet timmar inom assistansersättningen. Man tillsatte också en utredning som hade i uppgift att utreda hur man kan utveckla olika stödformer. Och man skrev att det ska finansieras med besparingar inom assistansersättningen. Och man fortsatte ytterligare besparingar ska göras på assistansersättningen. Nu har vi äntligen fått siffrorna från 2016. Och det visar sig att 80% av alla som har sökt om assistansersättning för första gången får avslag. 2001 så var det 80% som beviljades. Nu är det 80% enligt assistanskoll som fick avslag. Tack för det. Är det rimligt? Statsminister, varsågod. Tack, fru talman. Den siffran har jag inte hört. Jag har däremot hört en annan siffra, att majoriteten av de som söker om får beviljat. Så här får vi nog i så fall göra en djupdykning i siffrorna. Den senaste siffran har inte jag hört. Det är en rättighetslagstiftning, det har vi sagt hela tiden. Och då ska man ha den rättigheten. De människor som behöver detta ska ha den rättigheten enligt de villkor som vi har satt upp från samhällets sida. Men det är också så att i den här sektorn så finns det en hel del, och det vill kunna se många reportage om fusk i den här branschen. Och det måste bort. Fusket måste bort. Det finns för många som vill tjäna pengar på det. Det är inte de som behöver den här assistansen, utan det andra som vill tjäna pengar på det. Vi har advokater som vill tjäna pengar på det. Det är reklam och det är allt annat. Och det, menar jag, det hör inte hemma där. Utan assistansersättningen, den ska vi ha. Det ska gå till de som har rätt till den. Men det andra, det ska bort. Tack för det. Då går det till Lohan Redar, Socialdemokraterna, och därefter Paula Bieler. Fru talman, statsministern. Min hemstad Stockholm är ju en fantastisk stad, en pluralistisk stad, men också en ekonomiskt ojämlik stad. Det rumsliga åtskillnaden mellan samhällsgrupper utifrån ekonomiska förutsättningar kommer till uttryck i hur vi bor och hur skolan.